För dessa modeller, framförallt för stora kranar och kranar utan knäledssystem. Parkeras armsystemet på ett stöd för kranpelaren. Vid utfällning av kranen måste arbetsmomenten utföras i den föreskrivna ordningsföljden. Först måste VIP-cylindern föras tillbaka mot ändläget. Först därefter får armsystemet svängas ut från armstödet. Denna ordningsföljd för arbetsmomenten garanterar att VIP-armen inte faller ner när den har svängts ut ur armstöd. VIP-armen får inte fällas ut förrän lyftarmen befinner sig i upprättstående position. På kranar med jibbsystem höjs denna något innan kranens utskjut eller jibben kan köras ut.